He is an outlaw. A criminal. A thug. An ex-convict. A racist. A serial killer. An alcoholic. A drug addict. A rapist. A cop killer. And a violent murderer. But underneath the hard shell, there was a hidden secret. Man måste få välja själv. Det är helt upp till dig. Vill du vara med hästar så vill du vara med hästar. Vill du ha hästen så får du ha hästen. Man får välja själv. Jag vet inte om jag klarar det. Gubbarna! Based on the best-selling novel by Lucas Deblén. A story about friendship, hatred, sorrow, and horses. A dream that might never come true. En dag kommer alla uppskatta mig. En dag. He is forced to make a choice no man should have to conquer.